Jag har ju utlovat en shoppingrunda. Så idag har jag pumpat upp så vi har 5000 extra Zara coins. Det är rätt mycket. Och vi är här i Jorvik Citys galleria. För jag ska gå runt och titta på alla butiker och köpa lite kläder. Så ni kan se här dels som en tour av gallerian och dels som lite shopping. För att shopping är kul. Vi har tittat på allting här nere lite snabbt och vi ska förstås titta på de grejerna igen. Men först och främst vill jag gå upp och titta på vad det finns för frisyrer här. För att jag skulle vilja se ifall vi kan uppdatera Cassis hår. Jag tycker att det här håret är jättenice. Jag är inget jättefan av Jojo Siwa själv. Liksom, det är inte, hon hör inte riktigt till... eller jag hör inte till hennes målgrupp. Så är det, ska jag säga. Och rosetten är jättefin. Jag tycker att det är en jättesnygg frisyr. Men den ser inte jättebra ut om man har hjälm på sig. Och sen, visst igen, jag tänker att jag ska försöka springa runt utan hjälm, typ då vi är i storstan så här. Men det är inte så ofta som vi är det, för att man har inte så mycket att göra i Jorvik City jämfört med andra delar av spelet. Så därför tänker jag att det är bättre att jag hittar en frisyr som passar även då jag har hjälmen på mig. Så vi ska kika i butiken här borta, för att se ifall vi hittar någonting spännande. Och jag ska komma på exakt vad som finns här, men jag kommer inte riktigt ihåg, så vi ska se vad som erbjuds. Vi kan titta på smink. Det fungerar ju på samma sätt som de tidigare vi har tittat på i Fort Pinta. Och jag tror inte något av de här är någonting för mig, så jag kommer inte köpa dem. Frisör däremot. Åh ja! Åh, det här tycker vi om. Det här är enligt mig de absolut snyggaste frisyrerna i hela spelet. Vi har lite brist på frisyrer i det här spelet. Och vet inte riktigt exakt vad det beror på faktiskt. Kanske att vi tidigare har haft lite... Liksom att systemen inte har tillåtit den att köpa frisyr hur som helst. Numera kan man gå in i hemstallet och byta frisyr när tusan man vill. Du köper en frisyr och du äger den för alltid, kan byta när du vill. Och därför tänker jag att vi kan lika gärna... Hur mycket pengar har vi nu igen? Vi kan ju köpa de här tre blonda. För jag tänker att Cassie ska vara blond. Men de här ska man också kunna köpa. Kanske inte idag dock. Kanske då vi har lite större budget, för jag vill köpa kläder också. Så här ser vi en. Ska byta vinkel så vi ser. Den är hög på toppen, vilket jag inte är superförtjust i kanske. Men den ser väldigt snygg ut med hjälm på. Och den har den här fina flätan på sidan. Så det är absolut inget fel på den här. Det är nog bara att jag personligen gillar inte jättemycket att den är så hög på toppen. Vi kan nog vänta med att köpa den faktiskt. För jag tror inte jag kommer att använda den så mycket ändå. Sen har vi den här frisyren. Som är en väldigt simpel frisyr med en fin fläta på sidan. Som bara drar upp allting i en liten så här... half ponytail. Jag använder den på mitt andra konto. Jag använder den här färgen. Vänta, stopp. Den här färgen använder jag på mitt konto Esme Silverforce, som många av er känner igen. Så det här är nog min favoritfrisyr, tror jag. Men också så här att just för att Esme har den, tror jag inte att jag vill att Cassie ska ha den, särskilt inte hela tiden. Och den var ganska dyr faktiskt. Men den frisyr jag tittar på mest och tänkt att det här kanske är Cassie, är faktiskt den här. För att jag tycker att den är lite kort, vilket är saker jag inte brukar använda så mycket, men den är himla snygg. Och jag älskar den här frisyren, så jag tänker att vi köper nog den här. Och vi använder den nu. Och det här är nog Cassies nya look, åtminstone för ett bra tag framöver. Och sen då vi har lite större budget så passar vi på att köpa allt andra färger. Så kanske vi vaxlar lite ibland. Jag tänker att vi tar de roliga färgerna då, så att Cassie alltid är blond eller färgar håret. Den här tycker jag är så himla snygg. Så cool. Och jättesnyggt med de där ögonen också. Men ja. Det här kanske för stunden. Åh, jag älskar det här. Det här känns helt rätt, exakt så som jag tänkt med henne. Nice. Så ska vi fortsätta här inne då. Då har vi ju kommit igenom det här i alla fall. Ni vet hur en frisörsalong fungerar. Här borta har vi faktiskt Cassies garderob. Så att om man nu går på en riktig shoppingsbyrå och köper jättemycket här, så kan man gå hit. Och här är min garderob från mitt hemstall. Så om jag helt enkelt bara behöver lassa av saker, då kan jag gå hit. Jag behöver inte åka hem för det. Jättepraktiskt. Så nu ska vi in här på Purple Pony. Det här är min favoritbutik som jag nämnde i avsnittet där vi undersökte Jorvik City. Så det här är lite som, tänk typ sci-fi-bokhandeln eller någonting liknande. Att här finns jättemycket böcker och serietidningar och tyvärr kan man inte köpa dem själva för att läsa. Men jag tror man kan klicka på vissa saker faktiskt. Jag har fått för mig. Är det här borta? Som Cantarella är ungefär som Jorviks version av Zorro. Canter, kort galopp, Ella, Cinderella, om ni fattar. Så här kan man läsa lite grann om typ så här, om man bara bläddrar igenom en serietidning. Kul.
Jag älskar det här. Jag älskar lår. Och jag tycker också kul att få se att de som bor på Jorvik själva uppskattar böcker och serier och liknande. Jag är själv ett Marvel-fan till exempel. Så vi kan knata iväg hit bort. Och här har vi Knights of Unistria som typ korsning mellan Power Rangers och Sailor Moon, tror jag man skulle kunna säga. Och man kan köpa kläder både från Knights of Unistria och Cantarella till sig själv, vilket är väldigt roligt. Så ifall man vill cosplaya dem eller bara se allmänt cool ut, så kan man det om man vill. Det här är Madison, vi har inte träffat henne än. Vi kommer prata med henne senare. Hon bor på Sydhoven. Sydhovens halvö som ligger långt söderut. Jag kan inte visa nu för att min karta ser bara ut så här. Den visar just nu enbart gallerian. Det var ingenting mer här, va? Nej, det finns bara de två att läsa om. Men vi ska börja med att kika in här, tror jag. Är det en dörr där? Nej, det går inte att gå ut igenom. Okej. Så vi går in här och hittar då hästgrejer. Vilket jag tycker är roligast. Och här är det en bugg. För i vanliga fall så ser man här ett bås där hästen står. Det här var coolt. Visst, det måste vara så. Så det ska inte se ut så här. Det brukar vara att man står inne i ett bås och så ser man hästen här inne tydligt. Så Lucy har blivit teleporterad hit för att få prova saker. Vi ska titta lite grann här på vad som finns tillgängligt. Och jag måste vara i högre level. Jag kan inte köpa något av det här, vilket är synd. Inte något av det här heller. Vi har Cantarella sadeln till exempel. Knights of Unistria grejer. Här har vi piratteman. Kan man inte köpa någonting av det här heller. Dekorationer dock har ingen level limit på sig, vilket är praktiskt. Men just de här är jag inte så intresserad av faktiskt. Level limit på benlindor, det var som tusan, det hade jag missat. Ah, ja. Vill inte någon av dem. Och här kan jag köpa fina sadelväskor. Det här är faktiskt min favorit. Vi köper den nu. Och om vi då hittar en svart sadel sen, så kan vi börja ha sadelväska. Jag behöver träns också. Jag behöver svart träns och svart sadel. Så här inne kan man köpa grejer till Cassie. Vi ska se ifall det här ser bättre ut. Det ser inte alls bättre ut. Åh, herregud, det här är... Det ska inte se ut så här alls. Det här är bugigt. Nåväl. Man ser grejerna i alla fall, och det är det viktigaste för stunden. Så tydligen så kan jag inte köpa någonting alls här för att jag inte är rätt level. Men det finns här sjöjungfrutema till exempel. Det finns pirat. Himla kul. Cantarella. Och Knights of Unistria. Vilket är nice. Jag tycker det är jättekul att ha den här möjligheten att klä ut sig. Bara att jag måste vara i så himla mycket högre level. Som de här vita handskarna. Ah, så fina. Kan inte köpa någonting här. Jo, jag kan köpa Alvaron. Det här älskar jag, by the way. Men de passar inte jättebra den här frisyren. Jag brukar använda de här mycket på SME, mitt vanliga konto. Jag kan ta örhängen med den här frisyren. Okej, jag måste hitta på någonting så vi kan ha någon slags huvuddekoration i alla fall. Men jag tror inte att jag vill gå runt med fiskörorna, fast de är lite coola faktiskt. Vi får hitta på någonting där. Hårband kanske? Det var synd att det inte funkade som det skulle. Då tänker jag nästan gissa att det inte funkar som det ska här nere heller. Men vi går och tittar. Här kan man köpa hästmat om man vill. Det vill inte jag. Behöver inte det för stunden. Skulle väldigt gärna bara vilja hitta en svart sadel. Men det kanske vi hittar i Global Store. Om vi testar där sen också. Jag ska kika lite här. Jag tror inte det kommer se bättre ut. Jo, det gjorde det. Så här ska det se ut egentligen. Så det här är mycket bättre. Oh ja, här är de här snygga sadelväskorna. Ah, svarta benlindor. Åh, det här är bra saker. Här ser ni. Jag är inte förtjust i de här gamla rosetterna som finns. Kan vi se det från rätt håll, Lucy? Som sitter där. Däremot, de nya är fina. Vattenmelon, lite kul. En röd. De vita funkar ju på alla hästar. Så vitt känns ju bra att gå för. Men jag vill nog inte köpa någonting sånt innan jag vet vad jag kan ha matcha till liksom schabrakmässigt. För jag vill inte liksom slösa pengar på det, eller jag kan köpa andra saker. Och här finns massa benlindor som jag kan köpa, vilket är nice. Och sadelväskor. Åh, oh, vad nice. Okej, men då måste vi gå och titta på vad som finns för sadlar jag kan köpa. Vi börjar med att titta här nere och se vad vi hittar. Och
Sen tittar vi i Global Store och ser vad jag har råd med. För nu kan vi köpa lite roliga saker som vi tittat på i Målan till exempel. Och vi har väldigt mycket skyltar här från Raptor som är Jorviks rapstjärna. Jag tror inte att förr i tiden i alla fall så dök Raptor upp här varje torsdag och framförde sin stora hitlåt Hey Yo. Så det kan vara typ den här kan säga. Men jag vet inte om jag fortfarande gör det faktiskt. Jag är aldrig i gallerian längre. Det här stället är lite bortglömt får jag säga. Det är inte så populärt faktiskt. Och jag tycker det är lite synd. Jag tror att det skulle kunna vara ett populärt ställe. Om det bara fick lite mer nytta på ett sätt. Åh, det var svårt att titta in här då man inte ser exakt vad man kan köpa och inte. Det är sant. Men här ser ni att vi har väldigt mycket fina schabrak till exempel. Men jag tror nästan att vi måste kika in i Global Store för att det är så mycket här som jag inte kan köpa. Så det är svårt att se vad jag kan köpa. Det är nästan bara saker längst bak då tror jag. Inte ens det. Katastrofläge. Okej, så här kan vi inte ha det. Men då... Vi struntar här faktiskt. Vi går in och tittar i Global Store. Så då öppnar vi upp den här. Och då ska vi se här. Vi behöver inte visa låsta för det gör ju ingen skillnad. Men nu tittar vi på att jag vill ha svart då. Och jag vill ha sadel. Den där är grå. Om vi gör så då och tittar på brunt. Oh, det här var bättre. Så vi kan till och med köpa oss en västensadel om vi vill. Det vill jag nästan. Vi börjar med den. Och så köper vi ett trend som matchar. Ja, utan nosgrimma. Nice. Den tar vi. Och, oh, jag är till och med råd med Jorvik Killing. Så tar vi det. Vi sparar lite på pengarna. Och då sätter vi på det direkt. Åh, vad glad jag blev. Vi måste gå och titta efter en brun sadelväska sen också. Och då ska vi titta på vad vi har för schabrak i olika färger som matchar. Gult, yes, den tar vi. Hur mycket pengar har jag? Okej, där uppe ser vi pengarna, bra. Jag visste att vi kunde köpa den där. Jag trodde att den var lockad till Wildwoods, men okej. Den vill jag ha, absolut. Den vill jag ha. Nu börjar vi liksom komma ihop oss. Det här kommer se snyggt ut. Jag är nöjd, hörni. Det är kul. De här tror jag... Eller jo... Man skulle kunna köpa de här och ha de här svarta... Vänta, om vi tittar här nu då. Nu ska jag vara lite intelligent och faktiskt... Oh! Benlundarna finns inte här. Egentligen ska alla saker från gallerian finnas här också. Men det är bra att jag ser det, för då vet jag att man kan fixa det. Men scenskydd, det gillar vi. De tar vi. Men då ska vi ta de som matchar här också. Ja visst, ja, den här sadeln har ingenting som matchar perfekt. Attans. Då vill jag inte ha scenskydd. Typiskt också. Okej, då struntar vi det. Men däremot så vill vi ju ha benlindor som matchar det vi nyss har köpt. Gula. Oh, svansrosett. Det tar vi, tack. Har vi en ljusrosa också? Nej, det har vi inte. Men vi kan ha en rosa blomma. Fast det kanske är lite... Jag vet inte. Ska vi ta den? Vi tar den. Nu har jag ändå pengar. Lika bra att vi har med dem också. Sadelväskor. Vi ser här. Den där funkade rätt bra, va? Det funkar, vi tar den. Så. Och vi skulle ju kunna, det vända igång. Så att vi köper en västensadel också. Och vi kan köpa den. Men den är kanske lite svår att matcha, jag vet inte. Men vi kan ta båda, vi har så mycket pengar just nu. Med den. Och vi skulle kunna ta den här också från The Mystic Herd. Men jag tror att det blir svårt att matcha med annat för jag har inte så mycket att låsa upp just nu. Det är så mycket som är upplåst. Den här är jag inte lika förtjust i. Det är konstigt att jag kan låsa upp dem nu eftersom de kommer från ett område som jag inte har låst upp. Men om vi tittar här. Jag tänkte jag skulle få tag i ett annat västernschabrak. De visar ägda. Visar sadlar. Klicka på den. Då är det där schabraket rätt nice ändå. Ni ser att man kan trixa runt lite grann här nere för att få fram det man vill.
Ja, jag tycker den är bättre, den köper vi. Då har vi ett sånt. Och så ska vi ha en bosal också, tänker jag. Och bosal är ett bettlöst träns. Och då tar vi båda två. Båda som matchar mina nya sadlar. För det är kul. Kan jag köpa grimmor nu? Nej. Och det menar grimmor som jag när jag skulle vilja ha bara en helt... Det finns ju såna här västern-grimmor. Men jag vill ha en helt vanlig klassisk grimma. Och det verkar inte upplåst än. Vad behöver jag ha för att få tag i den? Den där rosa. Sydhoven. Okej, det kommer ju dröja lite. Sak samma. För en grimma kanske man vill ha sen. Okej, men om vi börjar med det så kan vi se att Lucy kan just nu få ha på sig gula grejer. Ska jag bara sätta på henne saker även fast hon inte är här. Så att vi vet att hon kommer se fin ut och vi väl tittar på henne igen sen. Och så kan vi öppna upp här och se att nu ser hon lite fancy ut. Gud vad kul! Så då kan vi titta på grejer åt Cassie. Och då ska vi ta bort den där så vi inte ser låsta saker. Om vi tittar på gula tröjor då. Perfekt, den tar vi. Och sen tror jag inte jag vill ha någonting mer där. Men oh, nu kanske vi kan köpa ett par vettiga ridbyxor. Kan du det, tro? Nej. Vad är det för fickor på dem där? Det där funkar ändå bättre än de jag haft. Nej. Nej, de där... Alltså, jag skulle kunna klara mig med de här, men vi har så mycket snyggare jeans nu, så jag vill inte lägga pengar på dem ändå. Okej, nej. Vi köper de här svarta. Så. Då bryter vi inte mot lika mycket modebrott längre. Jag har en finare hjälm. Du får också lite bättre stats på alla saker, vilket kommer att vi rör på oss lite, lite snabbare, vilket är nice. Vad är mer för hattar och grejer? Cowboyhattar? Jag tror inte jag har något sånt just nu. Överdel. Vi kan titta på någonting rosa. Ingenting som matchar det vi har köpt, så nope. Vad har vi här då? En grön? Nej. Oj, det är mycket som vi... Det är inte så mycket som vi har att välja på. Det är mycket som vi kommer att låsa upp senare. Men det är nog ingenting här som jag känner det verkligen lockar just nu. Vad tusan ligger den här i blått för? Den är väl inte blå? Den där är blå däremot. Ingenting där. Den här tycker jag är snygg. Men jag tror inte att du vill köpa den just nu. Ingenting här heller. Ska vi titta på händer? Jag är inte så himla intresserad av handskar. Jag tycker det är tråkigaste som går att köpa. Men rida två. Okej, då tar vi dem. Så har vi ett par med lite bättre stats än de vi har idag. Men jag tycker handskar är det mest värdelösa vi har i det här spelet. De syns knappt och de liksom fyller inte någon riktig funktion med att ge lite extra stats. Så handskar är inte min favoritgrej. Sen är det kul med tumvantar, typ Dinodalen där det är snö. Men annars struntar jag i det faktiskt. Okej, ben tittar på fötter. Har vi svarta stövlar här? Nej. Bruna stövlar som matchar det där kanske. Oh! Det där skulle kunna vara okej. Vi tar dem där, så har vi dem till västensaden i alla fall. Men jag har desperat behov av ett par andra stövlar faktiskt. Och jag vill inte ha såna här låga, jag vill ha höga ridstövlar. Jag vill ha, liksom, nu ska vi se här, vad gör de? Det här stuket på stövel, det är de här jag vill ha. Men jag måste få dupp level 9 för de här, va? Japp, typiskt. Men vi kommer dit en dag, hoppas jag. Gråa stövlar, gröna stövlar. Nej, de där ser gröna ut också, det vill jag inte ha. Och blåa. Nej, ingenting för mig just nu. De här är dösnygga dock. Om jag hade ett par långa byxor, vilket jag inte har. Ah, ja. Så vi väl blir Star Rider också så kommer vi kunna hämta ut lite saker i bonusbutiken. För det har jag planerat att... handla saker. Vi ska öppna upp där igen så vi får tillbaka sakerna vi har på oss. Nej, visst ja. Det är så här. Att vi byter ut till de här nya sakerna vi har skaffat. Så.
Ja, det blir bra. Jag måste sortera lite grann här också så det ser bättre ut sen. Accessoarer. Här är ingenting vi har just nu. Kan vi se någonting annat här kanske? Om vi zoomar in här så kan vi titta lite noggrannare. Men jag kommer inte kunna ha på mig örhängen för de syns inte. Inte ens ifall det är fjädrar, typiskt. Men vi skulle kunna ha hårband. Nej, för tusan, det går inte. Det är allvörnen i så fall kanske. Jag skulle vara helt fine med att alltid ha allvörnen på mig och för sig. Det där skulle också gå. Men alltså, jag har inga problem med att ha allvörnen. Jag tycker att de är jättefina. Så ni kan väl säga vad ni tycker. Och ifall ni gillar allvörnen så kan jag köpa dem och så har vi på oss dem sen. Ska vi se här. Vad vill vi mer ha? Jag tror inte att det är någonting mer här faktiskt. Men vi får ta oss en titt då på... Sadelväska hade vi ju, det är bra. Då har vi det problemet löst. Och då kanske vi ska köpa ett husdjur. Ja, vi glömde en sak där uppe faktiskt. Ska visa gårdens klädbutik bara innan vi springer vidare. Så att ni vet hur den ser ut också. För om man nu går in här och springer fram till provbåset. Så har vi en bugg här igen. Men här finns massa saker att titta på. Och det är ganska mycket mer praktiskt att titta i Global Shop. För att det är ett nyare system som då filtrerar bort saker du inte kan köpa. För det är lättare att hitta saker. Så de här sakerna kan jag köpa sen, men inte just nu. För att de är inte tillgängliga för mig. Jag måste bli högre level. Så det är lättare att handla i Global Store numera. Jag tror att jag växlar med att säga shop och store hela tiden. Så sorry för det. Men jag är bara allmänt förvirrad. Jag tror att det är Global Shop på engelska. Det är kanske bara lättare att säga store, jag vet inte. Det känns bra. Jag tycker att byxorna har lite konstiga sömmar kanske, men man ser inte det så nog om man inte tittar väldigt noggrant. Så det här känns mycket bättre än det vi började med faktiskt. Så det är nice. Nu ska vi titta på husdjur. För att här i Purple Pony kan man köpa små plushies och sätta i sin sadelväska. Jag glömde helt bort dem förut, för jag var så fokuserad på att titta på Madison. Så här kan man köpa de här små gulliga som kan sitta i sadelväskan hela tiden. De var dock... Vi har ju pengarna. Jag tror att vi vill ha den. Men vi har också pengar som sagt. Och vi har tittat på allting i Eurek City för att den här gallerian är inte så mycket roligare än så här. Det finns ett par saker till att titta på. Men jag känner inte att det är så mycket att ta upp här faktiskt. Vi kan titta noggrannare på en annan gång ifall ni vill. Men det här är liksom det mesta att titta på. Det finns ett par saker på våningen där uppe, men den är stängd. Så att det liksom, det är ingenting livsviktigt som man kommer liksom inte kommer vidare spelet på om man inte gör. Och jag tror också att om vi blir Star Rider kommer det låsas upp lite fler saker här inne. Jag är rätt säker på att vi har uppdrag med alla butiksägare. Vi har gett Mirabelle där, men vi väntar med det tills vi har kommit igenom allt annat. Så nu åker vi tillbaka till Jorvik. Och jag vill gå in i Fort Pintas djuraffär. Jag vill köpa mig en katt. Vi sätter på sin hjälm. Rid med hjälm, ungdomar. Det är viktigt. Skydda huvudet. Åh, det här är så mycket bättre än innan. Så mycket bättre. Och sadelväskan var perfekt. Åh, vilken glädje. Det är, som sagt, det jag sa från början att det kommer bli bättre. Jag menade att det kommer bli bättre. Nu börjar vi se ut lite grann som att vi vet vad vi håller på med. Och vi inte ens Star Rider än. Visserligen så, typ allt jag köpte nu går att köpa med Jorvik Shillings. Men jag tycker att det tar för lång tid att jobba ihop det. Så nu blev det Starcoins. Hej och hallå, jag vill köpa husdjur. Nu ska vi se här. Jag vill ha... Det finns ju ingenting som säger att vi inte kan köpa alla husdjur faktiskt. Nu ska vi bara se hur mycket pengar har vi. Säkert jättemycket. Det har vi. Så vi köper väl... Vi börjar med... Jag vill ha den vita katten till att börja med. Och så vill jag ha... Den hunden. Vi börjar med det. Och då sätter vi katten i sadelväskan. Titta! Och så kan jag klicka på P för pet. Och så kan katten springa bredvid mig.
Åh, det här är underbart. Det här var precis det jag behövde. Jag kände att liksom hypen för den här serien gick upp så mycket nu. Det äntligen kunde få dem att se lite vettigare ut. Och jag är jättenöjd över Cassies hår också. Och jag tror nog att, för det finns ibland saker som ska finnas i Global Store som inte finns i Global Store. Men jag tror nog att ja, inget av det där kan vi köpa, så det är klart att det inte dök upp. Jag tänker vi kanske ska ta en snabb tur till Morland bara för att kolla så att vi inte har missat någonting. Där är en svart sadel. Visserligen. Men jag tror att vi vill inte ha den just nu. Så vi har en typ svart sadel och vi har ett svart träns. Men jag tror att vi struntar i dem för stunden faktiskt. Ja, vi gör det. Okej, men då gör vi så att... Vänta, vi har dig också. Jag tror inte jag kan... Åh, den där kan jag köpa ifall jag vill ha... Oh, vänta! Ja, den tar vi. Den funkar också bra till den outfiten. Den med faktiskt. Alltså, grönt och gult funkar bra ihop. Men jag tror att vi struntar det mer just nu. Och bara kikar snabbt igenom. Och nej, vi åker hem igen till Morland. Escape, ring för upphämtning och vi blir tillbaka skickade till Morland. Så nu ska vi bara snabbt kika igenom butikerna här. Jag tror inte vi kommer kunna hitta någonting spännande här ändå. Jag tror inte vi kan köpa något av det. Där är de där jeansen vi tittade på förut. Nej. Det är lite saker som jag har sett. Struntar i dem. Och här har vi ju köpt lite grejer från. Och vi ser också här att vi har köpt det genom att vi ser den här lilla ryggsäcksikonen. Men det är inget mer som jag kan kasta mig på nu som jag vill ha. Jag längtar efter att kunna köpa den här svarta sadeln. Level 9. Och de här två tränsen vill jag ha till då. Men jag tycker vi har kommit långt idag. Dels har vi tittat på Jorvik Citys galleria. Och kikat på alla butiker förutom kaféet som inte riktigt är en butik. Men vi har också tillsagt att Cassie och Lucy ser så mycket bättre ut nu. Klar förbättring. Och jag har ingenting emot att köpa fler djur heller. Jag tycker att husdjuren är underbara. Jag skulle gärna köpa fler. Så vi kanske går tillbaka och köper ännu fler husdjur. Vi kommer förstås ha djur av andra kaliber också. Inte bara hundar och katter utan även allt annat som kommer i vår väg. Men jag får nog se att det är allt för den här gången. Det här var ett ganska redligt bonusavsnitt i alla fall. Vi har ganska mycket pengar kvar också. Så börjar det bli läge för oss att köpa en ponny, va? Det får nog hända någon gång snart. Men det här var allt för den här gången. Så förhoppningsvis så ses vi nästa gång.